när de följer den till toaletten där de låser in den igen. Så att säga. Och den här vägen så var ju inte, jag tror det var en enda natt av utan att nattpersonalen kallade mig svartskalle jävel, jävla huligan, arabjävel och så vidare liksom. Och de tyckte det jävligt roligt att liksom hålla på så här. Ja, du ska gå på toa. Och aldrig liksom mata inslaget utan bara stanna precis framför. Du vet, så här, man rycker om man är redan på helspänn och allting. Liksom. Tiden där var helt fruktansvärd. Så jag vet, när jag, speciellt efter det där med uppvilan med de anklagelserna. Då tänkte jag bara på hur jag skulle liksom hitta på något sätt att ta livet av mig. Eller någonting. För jag tänkte bara att nu är det liksom slut. 7-8 år och finns ingen som är på min sida liksom, eller någonting, för alla sa emot mig liksom, min advokat också, jag väntar mig inte en sekund att jag inte skulle bli dömd liksom, så det. Men så då frågade min advokat vad han trodde att det skulle bli, och då säger han 2 år bara rakt så här, det kommer att bli 2 år typ. Och det har jag reagerat på efteråt. Ja, då reagerade jag också därför jag blev jävligt rädd och så där, och det var ju verkligen då som det bara gick upp för mig att jag satt i skiten. Men sen efteråt har jag reagerat på hur fan kan han säga något sånt? Min advokat liksom. Hur fan kan han säga till mig när han har träffat mig i 5 minuter och bara just fått höra vad jag är åtalad för, säga att jag ska få 2 år liksom? Först så sa de att det var stämpling till sabotage som var maxstraff 10 år. Och då kunde man inte tro att det var sant. Eller det var bara... Jag fick någon form av sammanbrott. Och så, sen så... Bara det att någon skulle komma, någon psykolog eller någon, så kom det någon sjuksyster och frågade vilka symptom jag hade eller vad man ska säga, hur jag kände mig, och efter det gick fort. Sen så gav de mig, frågade mig om jag ville ha något lugnande, och det ville jag också frivilligt ha. Eftersom, jag vet inte, jag tänkte att det är bara onödigt att sitta och ha jättemycket stark ångest bara. Då skrev han också ett brev till sina kompisar där han tar avsked från dem. Det brevet har vår advokat, jag kan inte visa det, men det var rörande också. Kan du förklara att han tog avsked från sina kamrater för att han trodde att han skulle få sitta i 7 år? Han trodde att han ska sitta i 7 år, att han förlorade dem och liksom önskade dem. Det var förhörsledaren som såg åt dem, häktespersonalen, att jag behövde medicinen. För att jag verkade deprimerad. För att jag inte ville prata med dem. Vet du vad det är för slags medicin du fick? Jag fick någonting som heter Terralen. Jag har ingen aning om vad det är. Liksom, men... Hur påverkar den medicinen dig? Jag blev helt seg. Men sen efter ett tag fick jag ju dubbeldos i min... medicinglas utan att jag hade träffat någon läkare. Så, men som tur var fick jag ta medicinen utan liksom övervakande, så jag hällde ut hälften, så jag tog alltid samma dos. Men en annan kompis i samma mål som oss, han fick ju stegrande doser hela tiden, och de tittade på så att han tog allting också. Så den oturen hade ju inte jag. Efter kanske 3 veckor eller så, så fick jag möta mina föräldrar en gång också. De fick komma ner till Göteborg, så fick jag träffa dem en gång. Han var knäckt. Han kom och satte sig i mitt knä. Ungen som är 19 år gammal och 2 meter lång kommer och sätter sig i mitt knä. Det var tungt. Och så flyttade han till pappas knä, och så flyttade han till brorsans knä. Och sen... fick vi gå. Och polisen vill göra, det är inte bara att du ska berätta allt. Det är att du ska berätta en historia som passar dem. Så vad de kan göra, alltså om de verkligen vill gå in för ett fall. Va? Det är att de kan börja manipulera den personens tänkande. Som inte annan någonting annat att tänka på än vad de säger. Va? Börjar man tänka på det. Och du kanske tappar minnet lite. Så om du inte har någon som kan bekräfta det du minns. Och du kanske börjar minnas det som de vill att du ska minnas. Så till slut minns du ett brott som du inte har begått. Det var ganska roligt första gången, så var det någon som använde sig av tekniken att försöka få mig att avsluta meningar. Han pratade om så här, jag har ju varit med om såna här politiska tillställningar förut. Det var ju till exempel någon som,
några kopior med lärare som var ute och skulle sälja den här tidningen, vad nu heter, pro. Jag satt där och bara, jag tänker inte säga lätt här än vad du än håller på med. Jag tänker bara vara tyst här. Så här tjock var förundersökningen. Ja, ungefär så här stor. Och liksom allt deras bevis var bara... Och vi hade ju typ ingenting. Vi hade inte hunnit få fixa några så här egna vittnen eller någonting sånt alls. Men då så var det fall så... Ett av de första grejerna det gör det att åklagaren lägger på en bild på... En sån overhead som visas upp i hela rättegångssalen. På en maskerad person som står och pekar med en pistol så här, mot en snutkedja. Och så står det så här, våldsamt upplopp. Och så ligger den på där hela tiden och liksom så här... Det är typ ingen som verkar reagera tills liksom... Ja, sen så säger ju någon av advokaterna att så här... Ja, ursäkta, den där bilden, var kommer den ifrån? Varför? Så bara, ja, jo, det är ju en bild från Tyskland. Så bara, ja, men vad har det med det här att göra? Det är kanske inte så lämpligt att den ligger på där. Så typ tog han bort den efter ett tag. Men bara för att skapa så här, den bilden av att vi är jättefarliga terrorister liksom. När jag började gå på de här rättegångarna så var det så att jag trodde... Jag hade aldrig varit på någon rättegång förut. Jag trodde ju att det var som, skulle vara som i amerikansk tv-serie där. Att liksom först kommer åklagaren och dramatiskt lägger fram sin tes. Och så väntar man, ja men vänta, nu kommer snart advokaten. Så får man höra andra sidan. Alltså den advokaten kom aldrig. Alltså den sidan kom ju aldrig. Utan det var åklagaren hade otrolig tid att lägga fram sitt otroligt dramatiskt. Och alla dessa dramatiska polisvittnen som, och dramatiska filmer. Och sen så säger advokaten, ja men min klient är ju så ung. Eller det kanske inte behöver det. Alltså, jag blev helt chockad, jag fattade ingenting. Och så började jag fundera, men varför är det så här? Varför säger de ingenting? Varför finns det ingen motbild? Varför finns det till exempel så finns det inte en enda rättegång där det faktiskt utreds hur upploppen startade. Det är fullständigt ointressant. Utan man konstaterar att ett upplopp har ägt rum. Och det gör man genom de här manipulerade filmerna som är ihopklippta och där sekvenser kommer okronologiskt och där vissa sekvenser kommer tillbaka och där man bara tagit ut de mastigaste bilderna. Och som är 20 minuter långa, så det känns som det är jättelånga upplopp. Och så de här polisvittnena som låter som de har gått på kurs, som säger samma sak allihopa. Att himlen var svart av stenar. Jag har jobbat som polis i 20 år. Det här var det värsta jag har varit med om hela mitt liv. Och det är inte så att jag inte tror på dem. Men de säger exakt samma sak allihopa. Alltså själva kärnan i åtalet och själva det så kallade brottet. Och det är två civilspanare som ser mig vinka vid två tillfällen i närheten av en kravall. Och därigenom ska då anfört ett våldsamt upplopp. Det är det som renderar då 2,5 års fängelse. Och sen runt det så knyter man då ett antal indicier, vad man ska säga, som består av dels att jag har haft telefonkontakt med den här informationscentralen. Och dels att jag på ett möte ungefär en månad innan skulle ha uppmanat till våld. Och där lyckades vi sedan bevisa att den polisen som vittnade om det mötet i föredraget, att han ljög. Jag råkade ju lite illa ut, för jag blev den första som fick en riktigt, riktigt hård dom. Så att de... Vad fick du först? Första domen var 4 års fängelse. Åklagaren pläderade för mellan 7 och 14 år. Han menade nog inte riktigt 14 år. Han sa 14 år för att skrämma mig. Men sen så, för att vara lite mild, så sa han att men jag kan nöja mig med 7 års fängelse. Hade du kastat sten? Nej, jag har inte kastat sten det. Jag skulle aldrig falla mig in och kasta sten. Eller, ja. Jag var skraj där överhuvudtaget på den där demonstrationen. Det var ingen... Jag fick ingen kamplust direkt av den. Alltså vinkat. Ja, vinkat. Vad menar de då? Att man vinkar med armarna. Och det skulle ha... Styrt. Att jag var en kommenderingschef som styr genom att vinka. Utanför Hvitfeldtska, eller? Ja, precis. Mm. Men det stod ingenting om det. Vad sa du?